Tjenare, Axel Roslund på Sportfisk i Trondheimsbutikken här. Tänkte prata lite om Gategum som kommer från företaget Leech. Som är Alexander Laxéns egna gäddfiskemärke. Och lite spännande biten. En sån här måste ni ha i betesinken eller betesboxen i höst för gäddfisket. Det är riktigt heta beten och har en aggressiv gång. Och kan vevas på många olika sätt, fiskas twitch och lite sådär och ha en bra profil. Check them out. Och vi har också våra egna stingers till dem i trippellekarna, färgjorda som kan köpas i starka VMC-krokar och bra stingers. Välkomna in.